Jag brukar säga det till gäster som är här. Alltså jag har bott i 30 år och jag blir aldrig färdig med Vindelfjällen. Det finns alltid något nytt som jag är nyfiken på och som jag har hört talas om. Eller där måste jag gå och se på. Eller den stigen har jag inte varit vandrat ännu. Och fast jag har varit på ställen förut så återupptäcker jag dem också. Så att det är det som är annorlunda, tänker jag. Ja, det är gigantiskt. Det är näst största naturreservatet i Europa, tror jag. Det är större än Sarek och Padjelanta tillsammans, faktiskt. Och det är väl också det man brukar säga om Vindelfjällen, att i Vindelfjällen så hittar man nästan exempel på allting som finns i den svenska fjällvärlden. Sen har du ju allt det här med renskötsel och renar och älgar och jägare och fiskare. Och, ja, men det, ja, jag vet inte, det går bara att fortsätta räkna upp och räkna upp hur mycket som helst. Thank you.